Okej, så här är det. För ungefär 150 000 år sedan började den moderna människan att vara verksam. Men för 10 000 år sedan så gick den moderna människan från att vara samlare, jägare, fiskare till att bli bofast. Och hur kommer det sig att vi vet att det var ungefär för 10 000 år sedan? Jo, därför att forskare har hittat tydliga spår efter jordbruk som de daterar till 10 000 år ungefär. Det är inte så att man säger bara, den här är exakt 10 000 år gammal. Inte så. Men vi kan konstatera att på flera håll över hela världen så har jordbruk blivit någonting som människan har sysslat med. Och det här hände alltså för ungefär 10 000 år sedan. Och på kort sikt så spelar inte det någon roll för hur man levde. Man upptäckte att man kunde plantera saker i marken och sen nästa sommar när man kom dit så var det saker som hade växt upp på de ställena. På kort sikt så fortsatte man att samla, jaga, fiska. Men efter några tusen år så kan det ha varit någonting i den här stilen att en samling människor, en familj, en stor familj fick en sån bra skörd på sommaren att när hösten kom och det började bli kallare så bestämde de sig för att stanna kvar på det här stället så att inte någon annan familj skulle komma förbi det här guldstället och slå sig ner och ta över. Och då när man bestämde sig för att stanna, då byggde man lite bättre hyddor för att klara kylan på vintern. Man byggde förråd för att kunna förvara maten som man hade odlat fram. Och när man då blev bofast, när man har stannat kvar på samma ställe, då behövde man liksom inte bära omkring på massa grejer. För det var ju så man hade levt sedan 150 000 år tillbaka i tiden. Till exempel om man skaffar barn så måste man då bära på de här barnen. De är små och man behöver inte bära på en 8-åring. De kan gå själv, men man kan inte ha en 1-åring, en 2-åring och en 4-åring liksom. Och en 5-åring och en 6-åring. Ja, ni fattar. Ju fler barn, desto lämpligare är det att man är kvar på samma ställe. Så för 10 000 år sedan förändrades jordbruket. Några tusen år senare blev man bofast. Det betyder att man bor kvar på samma ställe. När man bodde kvar på samma ställe så förbättrade man hyddorna man bodde i. Man skaffade förråd. Man kunde förvara mat över vintern så man kunde äta över vintern och överleva. Och när man stannade kvar på samma ställe så blev det lämpligt att ha fler barn. Alltså kunde de här första byarna växa fram. Man hade också mat som man kunde mätta fler munnar. Så gick det till när människan blev bofast. Och bofast och bo ligger som grund för ordet bonde som vi använder idag. Jag visste inte, men så är det.